Chockerande nyheter i Sverige! Jag vet inte vad som förvånar mig mest. Att ABBA släpper nya låtar? Eller att Socialdemokraternas Ardalan Shakerabi inte vill ha uppdraget som partiledare? Anledningen är tydligen, och jag citerar. Jag är väldigt nöjd och stolt över att ha det här uppdraget. Jag ser inget roligare uppdrag än att slåss för högre pensioner och bättre sjukförsäkring. Slutcitat. Va? Jag trodde att det var första april och att han ville göra en liten luring för svenska pensionärer. Ardalan Vi menar alltså att han slåss för högre pensioner och bättre sjukförsäkring. Är det någon som har märkt av detta? Kanske gun som fick hela 5 kronor extra i månaden? Jo, kanske. Men Ardalan, han är både nöjd och stolt. Vilket man kanske kan förstå. Det måste vara rätt skönt att bara hova in 140 000 kronor i månaden och i praktiken inte åstadkomma någonting alls. Men som minister så är man ju aldrig riktigt ledig utan man förväntas jobba stora delar av dagen. Men trots det så verkar det inte hända speciellt mycket på regeringskansliet. Inte mycket alls faktiskt Morgan sitter och tittar på melodifestivalen och twittrar och Ardalan Shekarabi intervjuar folk på stan om varför de är missnöjda med Socialdemokraternas politik. Men och hör inte, de är fortfarande stolta och nöjda. De kämpar för varandra våra ministrar. Kanske finner de inspiration i Abbas nya låt I still have faith in you. Ja, jag vet inte. Men till skillnad från Morgan Johansson är det nog få andra i Sverige som har förtroende för Ardalan Shekarabi och hans mål om att slåss för pensionerna. Så för oss svenskar är det väl, ja i varje fall tur att Ardalan Shekarabi inte vill axla rollen som statsminister. Ja, när han faktiskt bara misslyckas åt totalt med sitt enda uppdrag, att höja pensionerna.